100% legal? Yeah, I heard that. And now we got two, we got a yellow card. So he says that's not illegal anymore. Because there are some... Yeah, it's what is crack here? Oh, I don't know if you were there or... Anyway, he said that MYM wins. Yellow card. That's and it. And he's going like yeah, this. Exactly. Yeah, and now it changed again. Then I overheard it a second time. We shouldn't have a yellow card either. No. We are like 100% legal. Yeah. But they don't get it. Hallå, Flavoid! Mula, vad händer på detta? Nej, inte Tomle. Jag åker inte med det. Inte Tomle. Jag var lite uppskrattad nu. Men om du ska berätta lite lugnare då, vad händer? Nej, Korea var inne på duck jump. Double duck, som jag inte gjorde. Alla där hemma, last ner dem och kolla. Så, jag vet inte, det är helt sinnsigt. Vi har fått vita 5 gånger att vi har vunnit då. Så kom jag upp 3 stora garer som... 3 av de största sponsorerna och så har domaren varit med, admin har varit med de största sponsorerna och bara kommit tillbaka och bara skiftat mening 3 gånger, det är helt sykt. Det är Samsung bara kommer här, koreanare det också. Har Estro hittat nacken på dig? Nej, inget. Så varför ska ni få gå ut på? Ja, först kommer admin hjälpa mig, säger att de har hittat ett duckjump. Jag kommer dit, admin ser 100% lovlig. Jag går tillbaka, vi spelar warm-up en timme. Jag blir hämtad igen. Jag måste finna en annan duck jump som är helt lik som den. Och jag kommer dit, han säger att den är inte lovlig, den är helt lik. Och plötsligt blir bägge olovlig. It's insane. I don't know what to say. De fick ju 3 timmar på sig att hitta något. 3 timmar går man. Both teams has done something illegal. You dispute them and you're right, so you go through. You dispute them and you're not right and you're disqualified. Or you play the third map. I watch it, he watches, I get 2 other referees to watch it. And if there's anything illegal seen by any of the teams, it doesn't have to be crowd jumping, it can be ghosting, typing, anything. Right? Illegal flash or anything. Let me speak to my 2 guys. And if we see it, we disqualify the team right away. If we don't see anything, there's no possibilities of disputes. By the way, then we're back up at... It's a definition of what is what. I mean, I'll re-explain it guys, with both but I've seen the definition of a duck jump, you know? I'll re-explain it with the both teams with me. It doesn't matter, alright? I'll re-explain it on the game with them. Why shouldn't we be allowed to check it? No, they are allowed to, but it's a but why should we be disqualified? And the map is thus due. Okay? Map is thus due for turn map. Vi har domare bakom, så de inte ser något. Ja, varför är det sån hela tiden? Varför kan vi laga sån ny ting? Men för att det går raskare nu. Alltså, det är ju en sån grej i Ukraina-kampen nu då. Ja, Lurpis är helt i sig. Pröva att få fixa. Lurpis stoppade mot Ukraina? Men pröva att få kicka en och plocka det som slår mot Ukraina. Det här lameste termen det har varit på oss. Så jävla lame. Alla har missat på admin i så fall när han hade 10 vita. Welcome to hell! No, open it. Well, everything is fucked up. Vad beslutar ni? Jag har inte beslutat någonting. Ja, fan.
Chockade. Jag berättar för Fragbat vad som händer. Uppdatera. They are a lot of people. Sorry. I can't, I'm angry. Ska? I'm just going to make fun of them. Ska ni spela om? Ja, vi ska spela tredje mappen. Dust 2? Mm. Dust 2? Ja, den väljer Dust 2, men vi klagar på det. Fan, det är play.